Tja. Hallå. Hej. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Jonathan. Och du har en liten gitarr med dig. Du får massa olika versioner på gitarren. Ja, det är en liten leksak nästan. Men det här är ju en sån här Ed Sheeran-gitarr. Ja, LX1 är som modell på det. Lite mindre gitarr är det. Ja, exakt. Ja. Jävlar vad liten det var. Vad heter du? Jonathan heter jag. Jonathan Andersson. Okej, vad ska du sjunga då? I See Fire, tänkte jag. Med Ed Sheeran. Fint. Okay. Night is burning, I will cover my eyes, for if the dark returns, then my brothers will die. And if the sky is falling down, crash it into lonely town, with a shadow upon the ground, and my people screaming out. Now I see fire inside the mountain, and I see fire burning the trees, and I see fire when Halloween starts, and I see fire. Tack. I vanliga fall brukar jag faktiskt säga åt folk att försök att sjunga precis som du pratar. För det är den rösten som man är mest bekväm med. Ja, men skön kille liksom. Men hela framträdandet här är inte riktigt någonting som passar i Idol. Nej, okej. Okay. Nej. Men jag tyckte också att du var väldigt melodisk, eller musikalisk. Ja. Tack så mycket. Tack för att du kom. Tack. Hej, hej. Detsamma. Hej.